att se er allihopa här. Det är ett helt vitt hav med vita mössor. Middag 2011. För bästa projektarbete med motiveringen för ett grundligt och gediget arbete som kommer den framtida undervisningen på till skolan till gagn. Linnea har konstruerat ett spel som skapar nyfikenhet och lust. Mot den bakgrunden tilldelas utmärkelsen bästa kamrat inom IT, IT-medieprogrammet vid John Bauer-gymnasiet i Uddevalla 2011 till Sebastian Hansson. Hej!
kan rekommendera ut i branschen. Som är väldigt kreativ och noggrann. Visar goda talanger och enorm känsla för sitt hantverk. Hon får ett stipendie och åker till Stockholm och går på kurs. 2 dagar och hon kommer bo på ett lyxigt hotell och äta gott. Och av hela min gäster så önskar jag Emily Eriksson lycka till! Det har varit 2,5 fantastiska år, minst när jag första gången kom och såg er. Och det har hänt mycket på de här terminerna som har gått. Och ja, det har varit väldigt upp och ner. Däremot så har avslutningsveckan här varit väldigt fantastisk. Med bland annat en väldigt lyckad val. Och Monica och Jenny Kylla, ställer upp henne snälla. Ni gjorde ett fantastiskt jobb och Annika hjälper mig. Jag fick ganska mycket cred för vad jag hade gjort på bollen, men jag hade inte gjort så mycket. Det är ni. Så jag vill att ni kommer fram här så vi får tacka av er och en varm applåd på de här bolltjejerna. Försök. Hej allihopa och hjärtligt välkomna till John Bauer-gymnasiets studentutsläpp. Jag heter Anneli Gustafsson, är tillförordnad rektor och jag är jättestolt idag över alla de duktiga elever som vi har som nu kommer att springa ut alldeles strax. Det är med stor saknad, även om vi också känner en väldig glädje över att de har gjort så bra ifrån sig under de här 3 åren. Den första klassen som vi får välkomna ut, det är floristerna klass Fina. Välkomna! Är ni med? Vi har tagit studenten, för vi har tagit studenten, för vi har tagit studenten, för fan vad vi är bra. Vi har tagit studenten, för vi har tagit studenten, för vi har tagit studenten, för fan vad vi är bra.
som kommer här, det är IT Media klass 15. Grattis allihopa! Är ni med? Vi har tagit studenten, för vi har tagit studenten. Vi har tagit studenten, för fan vad vi är bra. Yeah.
inte minst så har vi våra IT-killar, Trollgubben. Grattis och välkomna ut! Är ni med? Vi har tagit.